hörni, känn er mycket välkomna till Expressen, till Falu-Kuriren och ett höstvackert Dalarna här i Falun. Match i damernas SSL mellan hemmalaget och Dalen. Gå på kropp och här kommer Dalen med ett bra läge. Axel som klarar och det blir retur. Och så ger man bort bollen igen och det är 1-0 Dalen. 1-0 för Dalen. Och så har vi mål för Falun och det är Sandra Servall. Jag tycker mig se att det blir en märklig bollbana på den där. 3:43 spelat utav den tredje perioden. Grundström vill skjuta. Gör så och det är mål! Elin Grundström prickar in 2-1 för Dalen. Glädjen blev ganska kortvarig för hemmalaget. Grundström ville ha bollen, fick det och hon prickade in. Lyckas inte Lidén få iväg något skott. Här kommer istället ett skott som letar sig in i mål och Dalen har 3-1 på bortaplan mot Falun. Ja, var det där segermålet? Lidén och Östman får inte tag i bollen. Grundström gör ju det där bra tänkte jag säga, men hon tappar bollen till sist och så skjuter då Kajsa Lindén mål igen i SSL innebandyn. Hon har precis som Sofia Östman gjort det riktigt bra. Är IBF Faluns Dalen 9 sekunder ifrån och Blom skjuter i täcket. Och det jublas i Dalen båset. Dalen kommer att vinna för Falun hinner inte få upp bollen på offensiv planhalva och Dalen besegrar Falun i den här viktiga matchen med 3-2. Och det är jubel i gästande Dalen laget. 3-2 alltså för Dalen i den här matchen som var det bättre laget sett över hela matchtiden.